kan du med alkoholm? Det här går inte längre. Så här kan vi inte ha det. Nej, du har rätt, Berit. Vad säger du om att ta matbordet till hörnet? Och så tar vi bort gardinerna och sätter in träpersienner. Ja? Jag menar att vi inte kan ha kvar barnen. Vi måste ta dem till skogen. Till skogen? Ja, men det låter bra. Där kan de gå runt och samla kottar och kanske kvistar. Och så kommer det scouter som lär dem att göra knoppar. Det blir bra. Vi tar dem till skogen för att lämna dem där. Lämna där? För alltid? Ja, för alltid. De förskräckta barnen Hasse och Greta hörde allt deras föräldrar sa, eftersom de bara stod 2 meter ifrån dem.